diagrammen här visar möjliga händelser vid kast med två tärningar. Beskriv den markerade händelsen med ord. Och här har vi då den ena tärningen och då är det markerat vid en trea. Så antingen så kastar man en trea med den här tärningen och då kan man ju kasta vad som helst med den andra. Eller så kastar vi en trea med den här tärningen och då får den här tärningen vara hur den vill. Så svar här, det är att man, när man kastar tärningen så är minst en tärning en trea. Så det är händelsen att minst en tärning visar poängsumman tre vid kast av två tärningar.